Tack så hemskt mycket för att vi har blivit inbjudna hit. Fantastiskt att få vara här och fantastiskt att få träffa er alla och lyssna på dessa intressanta föredrag. Vi ska prata om riskhantering vid Göteborgs konstmuseum och det ser vi här framför oss. Och precis som Karin sa så heter jag Petra Wern och jag jobbar som konservator på Göteborgs konstmuseum och har gjort ganska många år. Och det här är... Ja, Patrik Holmqvist från VSB har varit med i det här projektet under rätt många år. Och jag vill tillägga som några andra att man läser väldigt mycket på de här samlingarna. Det är ju inte mitt yrke att hålla på med konservering eller kulturhistoriska byggnader på det sättet som ni gör. Men det är väldigt intressant. Ja, riskhanteringen får ju anpassas till uppdraget har vi pratat ganska mycket om här idag. Och Göteborgs konstmuseums uppdrag är att förvalta och visa de samlingar som ingår i museet. Till antalet är det 75 000 föremål och av dem är 2 000 målningar och 1 000 skulpturer. Resterande verk är konst på papper. Samlingen har 3 stjärnor i Guide Michelin och den är väldigt efterfrågad i internationella sammanhang. I vårt uppdrag ingår också att bidra till ny kunskap så det finns en forskningsavdelning på Konstmuseet med 2 forskare anställda. Så vi fördjupar oss i olika ämnen och ger ut en skrift som heter Skridskåp där vi presenterar olika forskningsprojekt som bedrivs på museet. Museet är kommunalt och då ingår det i Göteborgs stad, precis som Henrik pratade om här. Och det är ju många olika behov som staden ska täcka, de resurser som finns för det. Så det sätter våra ramar hela tiden för vad vi kan göra och inte göra. I vårt program för riskhantering så jobbar vi, precis som ni har pratat om här, med många olika discipliner. Det var någon som sa det att risk eller oförutsedda händelser har inga gränser och så är det verkligen. Och för att klara av det så behöver man ha många olika kompetenser. Och i vår grupp, arbetsgrupp, som har varit verksam i 5 års tid ungefär så ingår de här olika områden. Konservering, fastighet, brand, VVS-teknik, energi, säkerhet och elteknik. Och vad som har varit fruktsamt för oss har ju varit att vi har haft ett tydligt definierat mål. Det är att eliminera skador. Vi har också varit väldigt prestigelösa i vårt arbetssätt och delat med oss frikostigt av olika erfarenheter. Ett annat arbetssätt som vi också har haft, eller en annan arbetsmetod, har varit att vi har rest tillsammans och tittat på olika verksamheter som liknar vår. Och skaffat oss gemensamma referenser. Det är väldigt värdefullt sen för våra diskussioner. Jag tänkte att jag ska visa lite olika exempel på hur vi hanterar risker. Det finns ju hur många exempel som helst, men det här är några som vi arbetar med. Kontinuerliga klimatmätningar förstås. Och den här mätaren som vi ser här på den sidan är vår mätare och till den är det kopplat larm. Och vi mäter både på vägg och i vägg. Det är en ganska stor byggnad med olika risker som vi försöker hantera då. Och de här larmen går både till mig som konservator och till Göteborgs Energi som har hand om driften. Och vår säkerhetsavdelning. En annan faktor
riskfaktor är ju ljus förstås. Det här är inte en bild från vår verksamhet utan från konstmässan Documenta i Tyskland. Men det är ett exempel på hur man kan hantera det i en väldigt ljus miljö. Ändå försöka hantera möjligheten att se de här verken då för publiken. Vi jobbar med det hela tiden, balansgången mellan att hantera risker och att vara tillgängliga och att skapa en inbjudande miljö. Och jag vet inte om man kan säga det om den här bilden kanske direkt. Det här är också från konstmässan i Tyskland. Det är mekaniska konstverk, det som vi ser här. Så de rör sig hela tiden. Det finns en risk att man stoppar in en finger eller sådär då. Men att de ska ändå vara möjliga att visuellt uppleva. Men man kanske inte kan komma precis absolut nära varje enskilt verk. Ett annat verktyg som jag använder mig mycket av. Jag är ansvarig för vår utlånshantering som konservator. Vi arbetar med mycket utlån. Vi har ungefär 200-300 verk som lånas ut varje år. Det är en förutsättning för att vi ska kunna göra utställningar i samarbete med andra museer. Att vi lånar in verk och vi lånar ut verk. Då för varje sånt utlånsärende så behöver jag göra en riskbedömning av den verksamheten som vi ska låna ut till. Vad finns det för risker i den? Hur ser byggnaden ut? Hur sköter man driften? Brand, hur tar man hand om det? Larm, vad har man för rutin på att göra stora utställningar? Det är en mängd olika frågor. Hur gör man när man anställer vakter och så vidare? Vad får vakterna för utbildning och så? Och då har jag till min hjälp ett jättebra dokument som jag verkligen kan rekommendera till er. Standard Facility Report är utvecklat i USA och det inventerar allt vad det gäller fastighet och drift som man kan ha användning av, tycker jag. Ett annat sätt som vi hanterar risker i samband med utlån är att vi samarbetar med erfarna transportörer, både vad det gäller transport, hantering och lådtillverkning. Här ser vi en ganska exklusiv låda för konstverk som kan anpassas precis efter storlek. Annat exempel på riskhantering när det gäller transporter. Här är en keramisk skulptur av konstnärinnan Klara Kristalova som förankras på olika sätt i lådan under transport. Med hjälp av VSP så har vi kunnat eliminera risker för kondens. Vi befuktar ju luften för att konstverken ska ha det bra. Och då har vi fått hjälp att installera värme i vissa ytterväggar. Och det har varit väldigt lyckosamt. Det blir väldigt bra klimat av det. Och det syns ingenting när man sen bygger på en vägg så upplever man det precis som vilken utställningsmiljö som helst. En annan viktig hjälp som vi har på konstmuseet är våra vakter från Securitas. De ronderar lokalerna hela tiden. De gör klimatronder. De hjälper vår publik. Uppsikt över konstverken, olika lokaler, de ronderar vind och tittar på alla möjliga olika typer av risker. En fantastisk resurs. Och det här är inte något vi har ännu förverkligat på konstmuseet, men jag som konservator skulle gärna vilja att vi gjorde det. Det här är från Kiasma i Helsingfors, deras nutidsmuseum, där man tycker jag på ett fint sätt kommunicera med publiken om hur man kan närma sig konstverken utan att på något sätt störa verken. Ja.
När jag började med det här projektet, det var alltså 2006, och det var då vi skulle göra en sån här förändra klimatanläggning för att skapa ett inomhusklimat som gjorde att konstverken skulle må lite bättre. Och då drog jag mig till minnes vad jag hade gjort med konstmuseet. Egentligen då kom jag på att jag gjorde en resa en gång i tiden då, på 80-talet. Och innan den så skulle jag spara pengar, så tänkte jag, nu får jag vara turist i min egen stad. Och bland annat då så gick jag till konstmuseet och jag gick alla våningar upp och ner och tittade på tavlor då. Och sen efter det så vad var det jag såg egentligen? Jag ska säga, jag kommer inte ihåg vilken tavla jag sett på, vad det var, vem som hade målat det någonting. Så det var mitt stora intresse för konst, kan jag säga då. Tyvärr. Men det jag har lärt mig på vägen med alla de projekt jag har jobbat med, det är att jag har jobbat mot läkemedelsindustrin, jag har jobbat mot bilindustrin. Det är att lyssna på de som använder lokalerna, verksamheten. Det är ändå för dem man skapar någonting, det är inte för mig själv. Så utan deras medverkan så går det egentligen aldrig att skapa någonting. Så det är någonting jag rekommenderar starkt varje gång, att de måste vara med, annars så går det inte. Och det jag tänkte göra här nu då, det är alltså beskriva riskhantering då ur ett konsultperspektiv då. För det första jag ställer mig som en fråga som konsult är liksom, vad ska man ha de här lokalerna till? Hur kommer de att användas? Vad vill de att jag ska hjälpa till med? Och för att få svar på alla de här frågorna så brukar jag alltid börja med en sån här kravspecifikation när man tar upp olika frågor. Till exempel lokalernas funktion. Hur ska vi använda dem? Vilka temperaturer är det som ska vara där? Och vad är det för inneklimat som gäller? Och det har vi olika då. För konstverken gäller rätt inneklimat. För besökare gäller något annat. För man vill ju ha en upplevelse när man går in i den här. Man kan ju inte gå in om det är 15 grader kallt. Eller 30 grader varmt. Så där måste man också försöka parera. Vad är det som gäller? Och personalen har ju sina utrymmen. När det gäller till exempel deras kontorsrum. Det kan vara konferensrum eller pausrum eller vad det nu kan vara. Och alla de här grejerna måste spela tillsammans. Och här kommer ju också in, vad är det som ligger först i centrum? Och det är klart, på det här, i den här byggnaden så är det ju konstverken som går först. Sen kan det också finnas särskilda arbetsmiljökrav. Vi tar om då att konservatorer, de använder till exempel lösningsmedel. Och det gäller att skydda sig mot det. Och då får man kanske installera någon form av skyddsventilation. Oj. Vilken knapp? Den. Så. Sen finns det någonting som vi som håller på med inneklimat håller på med. DUT, dimensionerande utetemperatur. Och det, för oss är det jätteviktigt att ni talar om vad är det som gäller vintertid. Vad är det vi ska ta hänsyn till där ute? Och likaså sommartid. Vad är den lägsta temperaturen? Vad är den högsta temperaturen som ska gälla för att vi ska garantera att ni når det inneklimatet ni vill ha? Man kan alltid sätta att det ska gå ner till minus 30 grader. Det ska vara plus 40 grader. Men det kostar pengar att hålla på med det här då. Att göra ett inneklimat som tål alla de förändringarna som sker. Så det är gränser man måste sätta. De dimensionerande förutsättningarna då. Det är givetvis temperatur. Hur varmt ska det vara? Och när ska det vara? Vi har luftfuktighet. Också en parameter att ta hänsyn till. Och sen kommer det antal personer i respektive sal. Det är alltid det man kommer till när man också frågar. Det är som den här salen kan man ta. Här sitter vi, jag vet inte hur många det är, jag har inte ens räknat. Men det är bra många. Och det är som man måste veta innan. För alla vi påverkar inneklimatet på olika sätt. Dels är det via temperaturen, det är via fukten och det är även med koldioxid då. Så det måste man ha koll på. Värmeavgivning när det gäller belysning. Hur mycket värme ska vi ta hand om? Värmelasterna. Och så finns det även internlaster. Det kan vara en diverse utrustning man ställer in. Eller det kanske är en sån här utrustning som du visar Peter innan med maskiner som står och snurrar som avger värme. Ska vi ta hänsyn till dem eller inte? Och sen finns det någonting som är väldigt viktigt som man ibland glömmer. Acceptabla fluktuationer. Alltså det vill säga hur mycket får temperatur och fukt variera i de här områdena? Och då är det ju egentligen att ju snävare område man ska reglera mot, desto dyrare blir den här anläggningen. Och det blir också svårare att uppnå resultatet. Så mitt råd till er alla är att ta fram ett rumsfunktionsprogram. Det vill säga där man talar om för respektive rum. Vad är det som gäller för detta rummet? Under vilka förutsättningar gäller det?
och sen ha med sig det under en hel projektering för att i slutändan stämma av mot de handlingar man tar fram. Stämmer det mot vad vi har sagt? För på vägen försvinner mycket av de här resonemangen. Och det gäller att man tar tag i det. Sen finns det givetvis begränsningar i alla byggnader. Det kan vara en kulturhistorisk byggnad som gör att man inte får göra vad som helst. Vi kanske inte kan såga upp ett nytt hål i fasaden. Det går inte. Vi kan inte dra synliga kanaler. Då förändrar vi utseendet i rummet. Och vi kanske inte kan lägga in ett undertak eller någonting. Så det är det som styr oss också, vad vi kan göra. Och då kan det bli så att vissa lokaler eller salar, där kan vi egentligen inte uppnå det som önskas på grund av att vi kan inte som installationskonsulter föreslå att man drar kanaler fram dit eller installerar ett fläktrum någonstans. Då får man tänka om där i det läget. Sen är det byggnadens fysiska förutsättningarna. Vad är den gjord av? Är det tegel, betong, trä? Hur ser fönstren ut? Vad är det för glas i de här? Det kommer också påverka klimatet inne i byggnaden. Tätheten är också en jätteviktig faktor egentligen. Hur tätt är det? Hur påverkas den utav det som händer på utsidan? Väder och vind. Och sen också det som jag tittar på, det är installationsutrymme. För när man nu ska skapa någonting som byggnaden inte var gjord för från början, då gäller det att hitta utrymme där de här nya funktionerna kan få plats. Och det kan vara lite lurigt emellan. En projekteringsfas då. Där går det till på följande, eller åtminstone det kan. Man gör en statusbesiktning på befintliga huset. Vi kontrollerar hur ser stommen ut. Kan man göra håltagningar? Kan man lägga in nya laster i det här utan att huset rasar samman? Behöver huset renoveras eller inte? Man vill inventera befintliga installationer. Hur ser ventilationen ut? Värmen, kylan, elen. Behöver man byta någonting? Eller klarar man sig med det som finns? Sen gör vi på VSB ofta en modellering. Alltså vi kör i datorprogram för att simulera det klimatet vi har tänkt oss. Och se om vi uppnår det med de tänkta lösningarna. Riskanalys föreslår vi också att man alltid gör. Och där försöker man ju ta fram vad är det för risk vi har. Och får den för konsekvenser om den inträffar. Vad kan man göra för åtgärder för att minimera risken eller ta väck den helt? Vi involverar även personalen här, för här är det återigen, det här är ingenting man gör ensam, det gör man tillsammans. Jag kan tänka risk på ett sätt, ni kan tänka på något helt annat sätt. Och det är det som är det viktiga när man gör det här, att det är hela tiden flera som deltar. Och sen är det utvärdering också då utav det man har kommit fram till. Är det trovärdigt eller inte? Det måste man ta med sig. Och här ser man då utav det vi håller på med nu, en förstudie av konserthuset i Göteborg. Och där har vi gjort en sån här simulering. Här ser man temperaturen, hur den fördelar sig i konserthuset under en konsert. Och då kan man då verifiera att ja, men det kanske blir hyfsat bra temperatur i det här när det gäller den biten. Hur ser det ut med fuktigheten här? Då har vi till exempel här, vad blir för läsa på den, 20-25% eller någonting. Och det kanske är bra när man sitter här och lyssnar som person, men det är inte bra klimat för de som spelar, alltså deras instrument. Det blir för torrt för dem då. Då får vi fram en sån bild på det här. Och vi kan även simulera hastighet, alltså luftens rörelse då. Och med det här programmet så gör vi liksom lösningar istället för att bygga det klart och så upptäcker man sig, oj det fungerar inte. Det här är en jättestor hjälp för oss. Konstmuseet då, då gjorde vi en sån här riskanalys. Och här hade vi olika kolumner egentligen där vi försökte identifiera vilken risk, vilken hot har vi. Vilken orsak gör att den här risken kan slå in, vad kan hända. Vad får det för konsekvens? Om den inträffar, kan vi förebygga den? Hur kan vi upptäcka den? Och vad gör vi för insats om det väl har hänt då? Och här finns ju någonting just när det säger upptäcka eller det, jag tänkte, underhålla saker och ting. Man skiljer på drift och underhåll egentligen. Det finns ju någonting som heter förebyggande underhåll och så finns det avhjälpande underhåll. Man ska ju försöka undvika det här avhjälpande. Det är sådana akuta lösningar. Förebyggande underhåll, det är det man alltid ska jobba med. Då minimerar man också risker framöver.
resultatet av riskanalysen, det tar man och analyserar. Så får man se vad som händer där. Vilka risker kunde vi bygga bort? Man kan installera larm för att upptäcka risken tidigare, så man kan göra en insats och skadan minimeras egentligen. Och vissa risker går inte att eliminera, utan de får man leva med, och då får man kanske tänka om att det kanske inte är tavlor vi ska ha det. Det kanske är stenskulpturer eller vad det nu kan vara. Så man hela tiden får vara flexibel utifrån resultatet här. Sen kommer en viktig fas här, och det här är många gånger när det är driftsättning då, när man har gjort någonting. Det, som konsult tycker jag nästan det är det värsta egentligen, för då vet man när telefonen ringer, då är det något som är fel. Brukar det vara. Så när telefonen inte ringer, då blir man ganska glad. Sen är man ju så här nyfiken och undrar, oj, gick det? Hur gick det? Så att det... Men det är viktigt att man gör... Man provar alla installationer och funktioner som man verifierat lösningen, att den verkligen fungerar. Och det finns ju sådana här provningsprogram, för det är nu man har chans innan man tar det i bruk, alltså på fullast allvar egentligen. Nu ska man simulera olika fel så man ser vad uppstår, hur upptäcker vi saker och ting. Så man verkligen får bekräftat att anledningen, om det här fungerar ju, det här blir ju bra. Sen gör man en uppföljning också, för det är ju alltid så att en anläggning utifrån de förutsättningar vi gjorde då, om den fungerade bra. Men det går alltid att optimera, det går att göra lite bättre. Säkerheten, det går alltid att öka säkerheten om man gör på olika sätt. När man har suttit där, kanske hållit på med en projektering i ett halvår, ett år. Då har man ju sett någonting och till slut tror man att det är det enda sättet vi har upptäckt allting. Men sen öppnas helt plötsligt nya dörrar. Så därför är det viktigt att det är ett levande dokument, att man hela tiden jobbar framåt. Man ska informera driftpersonalen, för det är ändå de som ska ha hand om hela det här. Det är de som ser till så att det fungerar i nästa skede. Så de måste vara involverade ganska tidigt med. Så att de förstår varför de ska göra vissa saker också. Ta fram en akutperm har vi gjort. Det är ifall skadan uppstår, vad ska man göra då? Det är jätteviktigt. Konstmuseet här, då har vi tagit fram en akutperm med olika instruktioner beroende på vad det är som kan inträffa. Till exempel då, om vi får en läcka på inkommande vatten, det kan vara värmen eller det kan vara tappvattnet. Då finns det en bild. Det finns först en bild var är rummet lokaliserat, hur kommer man dit. Och sen finns det då texter på var sitter avstängningsventil för respektive media. Då. Så att den som kanske inte är så bevandrad i lokalerna lätt hittar det här egentligen. Och med det här tänkte jag runda om med att det bästa sättet för att lyckas, det är egentligen att ha, det är att det finns det någonting, ett uttryck som säger det engagerade teamet. Alltså det är alla som är med ska vara engagerade och vilja göra detta. Och sen att det är prestigelöst. Man måste kunna ställa vilka frågor som helst egentligen. Genom att ställa rätt frågor eller fel frågor så lär man sig mycket mer också. Då. Så kom ihåg det, prestigelöst, viktigt ord. Ja, alla har ju pratat om det, att det är så viktigt att samarbeta. Jag kan inte nog betona det ändå. Och det gäller ju både inom riskanalysgruppen att man har ett bra samarbete med där. Men sen också med hela personalen i verksamheten. Man kan inte hantera detta ensam, det är alldeles för komplext. Utan man behöver ha många som hjälps åt och ser och hör saker. Och det är ju jättemånga olika funktioner som ska passa ihop. Det är många olika parametrar som ska samspela. För oss på Konstmuseet så har det varit ett hjälpmedel att tydliggöra våra roller både inom riskanalysgruppen men även för personalen i verksamheten. Att vad gör vi när det händer någonting? Vad börjar och slutar mitt uppdrag? Att skapa rutiner i en akut situation så behöver det sitta i kroppen vad man ska göra. Dokument. Och de behöver man ju revidera återkommande så att man har rutiner för det också. Och sen att implementera det här arbetet. Det kräver kompetens om den verksamheten där man jobbar. Och en känslighet för arbetsplatsens kultur när det gäller riskhantering.
I olika verksamheter så har man olika förhållningssätt till risker. På ett museum kan man inte ta några risker. Så att det behöver man vara medveten om. Och utvärdera. Jätteviktigt. Det är så man lär sig någonting om den specifika verksamheten som man har. Och standarden som alla har pratat om. Jättebra verktyg. Och jag tänkte bara avsluta med ett citat här. För ibland så får man uppgifter utan att den som lämnar uppgiften riktigt förstår vad det är som krävs för att lösa detta. Så att i den här standarden så står det i slutet ganska bra tycker jag att organisationen behöver säkerställa att de som är ansvariga är rustade för rollen genom att få befogenhet, tid, utbildning, resurser, färdigheter som är tillräckliga. Och framtiden för oss på Konstmuseet ser väldigt positiv ut nu. Vi har en privat donator som har generöst betalat möjligheten för oss att köra igång med en förstudie för att bygga om och till, och vi är jätteglada för det. Och i det arbetet så kan vi införliva all den kunskap som vi har arbetat fram nu under de här åren och förverkliga många av de idéer som vi har haft som inte vi har haft möjlighet till tidigare då. Det var sista bilden, så jag tackar för mig. Och för Patrik.